bereder jag de här vällingarna. Tanken är att det ska bli ett par skor av dem då. Så jag har skrapat dem och nu barkar jag dem med videbark. Jag heter Lena Wiltock, kommer från Gällivare och norra sidan av Storluleå sjösystem ursprungligen. Men jag har bott här i Jokkmokk nu i säkert, jag måste vara 22, 23 år kanske, jättelänge. Jag har jobbat då med doji, egentligen så har jag hållit på med det hela mitt liv. Men i företagsform sedan jag var 25 år, och det börjar vara ett tag sedan nu, tror eller ej. Dofterna tycker jag som sätter sig så. Både just den här barkdoften och så ja, men doften av vällingar, beredda vällingar, garvade skinn. Så här dofter som sitter starkt i. Det är ju ett stort glapp, framförallt när det gäller mjukslöjden, så är det ett jättestort glapp mellan alstrenas verkliga värde och vår prissättning idag. Speciellt om man vill ha kvar doji som en näring, att det ska gå och liksom ha det som ett jobb och livnära sig på det. Och det vill man ju. Det vill jag i alla fall. Tycker att det är jätteviktigt och också det här just att ja, men alla slöjdare bidrar ju till att bevara det här arvet. Det är ett ganska stort rum och sen är det några montrar då, men de kommer vi att fylla. Alltså vi är ju 5 stycken och det är det som är så bra för att nu hjälps vi åt att få ihop grejer. Alltså ensam hade det varit tufft, det hade varit ett jättejobb. Men nu i och med att vi är några stycken så ja, vi fyller de montrarna lätt. Ja, men det här att man jobbar tillsammans, det är ju jättespännande. Jag har faktiskt gjort en hel del samarbeten under alla mina år som slöjdare. Och även om jag tycker att jag själv är en person som gillar att bestämma över mina egna alster och min egen tid och så vidare, så har jag alltid fått väldigt mycket ut av att samarbeta. För att man har ju mycket ensam tid som slöjdare, så det är jätteroligt att jobba ja, men med andra likasinnade och dela på jobbet och dela på det roliga också. Jag tror det kommer kännas jättebra den dagen vi har vernissage när vår utställning står där och vi får inviga den. Det ser jag fram emot.